första vinkningen. Land Rover. Och det är Todd. It's a beautiful day, the sun is shining, I feel good, and no one's gonna stop me now, oh yeah. It's a beautiful day. Sometimes I feel so sad, so sad, so bad, but no one's gonna stop me now.
fram till 6-7 ungefär. Middag serveras klockan 8 i jordkällaren. Och samma där, allting förutom dricka. Och då får ni gärna ta en över miljon. En. Jag tror det. Ja, just det. Vi har en järnväg som går här som en del av oss kommer köra fram och tillbaka över. Det är stopptid. Det kommer tåg hela tiden. Så alla stannar innan ni kör över järnvägsspåret. Det är liksom ingen nedlagd järnväg. Den är extremt aktiv. Och det är ont att bli påkörd av tåg. Några frågor? Markägaren Peter. Just det, måste vi presentera. Och sen har vi markägarens bror, eller va? Ja, systerson. Systerson, som också kommer vara med idag. Och sen hade ni... En farbror. En farbror som också kommer vara med idag. Ja. Så vi får lite extra hjälp där. Jag trodde den bilen var heavy duty på allting, Jesper. Vad är kommentaren kring detta? Original Pitman, men vi var tvungna att ha någon svag längd. Det kan ju inte vara lite. Det är ju väldigt fint. Med de tre hålen ser du på kartan att det ska vara. Knäcker ni den ner?
Vänster! Det är höger backe låst.
ni flytvästarna på? Inga skrik nu, Sanna. Lugn och fin. Är du simkunnig? Uh-huh. Är du simkunnig? Helvete, inte så stark ström. Ja. Det hjälper mig en enda om vi satt försvinner.